Idag så tänkte jag göra en video om irriterande saker som händer när du ska sminka dig. Och de här grejerna, eftersom att jag inte har liksom som budget, eller jag har en budget som är ganska låg, så kan inte jag köpa så här jättedyra grejer, och lite av det här är gammalt också. Men det är ju inte bra grejer jag kanske har köpt, för jag testar med någonting dåligt först liksom. Ja, vi kör igång bara. Okej, seriöst nu. Så korkad som jag är, glömde jag seriöst bort. Eller alltså, jag googlade när alla hjärtans dag var. Och jag fick förmodligen upp att det var den 14 februari. Men jag förvandlade om det i min hjärna till att det var den 8 februari. Då jag har tandläkartid. Den här onsdagen som kommer. Istället för att det är om en vecka. Den 14 på en tisdag, tror jag det. Och jag blev bara så frustrerad. Och jag sa i förra videon att den här veckan kommer upp en alla hjärtans dag-video. Men den kommer nästa vecka. Så det är... Det är det. Och den här videon kommer att bli ganska kort. För att jag ska liksom bara berätta om irriterande grejer som händer. Så. Och det första är... Jo, nötter sen tidigare. Först. Det första är... Lepsyl som är mindre bra och som sitter här. Liksom, om det inte så här sugs in av läpparna eller vad man säger, så liksom bara ligger där på att typ flöta runt. Och när du pratar så bara glider det närmare och närmare mungiporna. Och så sitter det här, så har man som små vita prickar som ligger där. Och det är så frustrerande och äckligt. Och när man väl ser det, man bara, vad fan har jag sett ut så här hela jävla dagen? Typ. Man bara, ej, bort. Eller typ tandkräm som man, alltså, det är bara äckligt. Den andra är ansiktsmask. Sån här peel-off som man ska dra av då. Som är typ lite gelé. Det värsta som finns är när man inte har ett hårband. Eller om man tar det liksom, om man fick ut för mycket. Om man tar det för nära håret. Så drar man med hår och man bara, och det gör så ont och det är så jobbigt och det är typ äckligt på något sätt. Ja, det är inte skönt. Det är bara konstigt. Vad fan är det med dig nu då? Sluta rapa. Den andra saken är att när du köpte en ny parfym, då vill ju du ha den. Och om den inte luktar så här jätteintensivt så är det jättelätt att den bara håller kanske en timma. Men jag köpte en parfym från Lindex som... Den luktar skitgott och liksom jag kan lika väl använda den som typ rumsrengörare eller någonting. För om det bara luktar äckligt eller om jag typ fist eller någonting, då kan man bara spruta det så bara luktar det skitgott. Men den luktar jättegott och jag hade på mig den i skolan. Och efter att jag gick av bussen så luktade inte jag av det längre. Och jag blev så frustrerad. För jag bara luktar gott och min kompis bara, det luktar ingenting. Jag bara, det är kul. Tack så mycket för informationen. Och lite kul. sen så är det när man använder borstar. Nya eller gamla. Någon som du typ ligger bra som ska. Som ligger typ längst ner i din väska eller byrå. Jag vet inte. När du använder en borste som tappar hår. Eller liksom... Ja, alltså det är så frustrerande. Och speciellt när man typ har gjort ögonskugga. Eller om man precis tagit på mascara och den ligger där. Och den typ torkar fast. Eller om den är här nere när man har tagit concealer. Och ska man plocka bort det så blir det märke. Så måste man göra om. Om det var perfekt så blir man arg. Och det. Nej. Varför lutar jag mig längre och längre fram? Jag bara... Nej. Och jag ber så himla mycket om ursäkt. Jag var i stan idag med mina kompisar. Det var skitkul. Men sen när jag kom hem så kom jag ihåg att jag skulle filma den här videon. För att jag var korkad nog att glömma av alla hjärtans dag. Yay. Ja. Så om det låter eller typ blixtrar så blir jag verkligen om ursäkt. Jag vet inte vad det är med mammas kamera. Den är jättejobbig. Men jag är bara tacksam att jag får låna den. Och sen den sista grejen är
Jag har köpt en beauty blender. För inte så länge sedan, som var från H&M. Sen så gick den sönder. Och den jag har nu, den är från Erik och Hallen. För jag började bara köpa någonting snabbt. Och som jag skulle kunna sminka mig med. Och den är så hård. Och den tar inte åt sig av liksom fukten när man blöter ner den. Så den är inte så här fuktig heller. Om man tar foundation så blandas inte ut, för det blir bara blött på ansiktet. Och den är så dum och den är hård. Och det är jättejobbigt. Och när man ska rengöra den också, för det fastnar ändå på den, så stannar bubblorna kvar för man inte kan så här knipa åt ordentligt så att allting ska åka ut. Och det är så frustrerande, jag blir så irriterad. Det är kul. Och sen en annan grej. Det här är det värsta som finns. Nu tar mascara och inte har någon ögonskugga. Okej, nu när jag sitter här och redigerar, så det här är bara jättekonstigt. För...